Vingelläget för ettan, tvåan och fyran är ju jättesnabb bakom bilen också. Vilka håller du på i fotbolls-VM? I Sverige såklart. Vad tycker du om matcherna så här långt? Nu väntar kvartsfinal på lördag. Ja, Sverige är en bra lag. De håller ihop och det är viktigt för Har du någon favoritspelare i det svenska landslaget? Nej, jag har ingen kunnande om fotboll. Nej, men de är duktiga. Ja, de är duktiga. Det är ett lag och det är viktigt. Ja, det tyska laget då? Det tyska laget. Titta på TV:n på Sveriges fotbollslag. Alltså du menar att de är ingen riktigt lag eller? Nej, det var inget riktigt lag. Nej, det var tvist hela tiden mellan de gamla och de unga. Du är insatt i det här? Nej, inte så. Luga. Kolla Luga, ja. Han är insatt och han förklarade mig. Ja, där ser man. Du, nu kollar vi loppet. Tack, Klaus. V6-7 har startat. Man står i bara och besvarar tät hur lätt som helst. Inifrån bricka 1 utifrån 2 High Speed Call och nummer 4 Charua Forland. Och nu är frågan vad Johan Otterstein gör. När Charua Forland kommer, han släpper! Han släpper med ett par står i bomb. När 4 Charua Forland kommer fram upp utvändigt och övertar. Det hördes några rop faktiskt från publikplats när Johan släppte med ett par står i bomb. Det var nog inte bara jag som blev lite överraskad. Det här är ju inte kostat speciellt mycket upp till första 500 för Charua Forland som börjar 500 meter på 1:10.5. Ett pass står en bomb i rygg på ledare, eller vid en promenad i parken här för minglopp överhuvudtaget. 9 fotman i rygg på ledare, 6 Exodusen på första i andra spår. Då går 9 fotman ut första i andra spår. 3 invändigt som, 3 invändigt, 3 utvändigt. För Rens andra häst, nummer 7, Kat Griff, som är loppets andra handsfavorit. Men nu ska han slå ledan nu. Det måste vara en möjlighet om han inte galopperar. 4 Charua Forland, eller på något sätt, det är sjukt. De kommer ju strax upp till varvspasseringen. Det går ju ingenting. Charua Forland, ja, kommer upp till varvet. Varvet där, 13:03. De har kört drygt 16 då i 500 meter. Charua Forland och ingen gör något heller. 9 fotman i första jättena spår. Ett par står i bomb i rygg på ledaren. Det är ju hotet mot Charua Forland. Det måste ju vara i nuläget. Och Johan Otterstein sitter ju fast. Det har ju Sundberg såklart stenkoll på. Och håller därför igen. Galopperar 6 Exodus Hanover. Fritt spel utrymme för 3 Invein Sund. Kan han göra någonting då efter lång frånvaro? Nummer 4 Charua Forland i ledningen. Sundberg blir lite orolig. 9 fotman kommer upp ut. Sen här kommer 3 Invein Sund. 4 Charua Forland. Har han något svar, Sundberg? Nu kommer 3 Invein Sund sista biten. 4 Charua Forland, 3 Invein Sund närmar sig. 4 eller 3 mot linjen. Det blir stenhårt till slut. Det blir stenhårt för Charua Forland. Man trodde han skulle leka än där. Ja du, det där förmodligen man att titta på igen. Det är ju så att det såg helt klart ut för Charua Forland. Han släpptes till ledningen så lättvindigt. Men Daniel Rydén som har vunnit det här loppet med, ja inte i sulken men med tränade hästar 3 år i rad. Han blir annorlunda med Invein Sund. Ja, och när den får luckan då sa vi våra två, den där är vass på speed. Och det var ju en jättefin avslutning. Men tåget stämde inte riktigt där sista biten. Och Charua Forland kämpar ju på. Tog det nog med tanke på att det gick ganska långsamt där mellan 500 igen, men... Körde Hans-Ove för mycket mot Pastore Bob, tror du, i sista sväng och in mot upploppet? Att han har svårt att få igång sin häst sen? Så kan det ju vara. Jag såg lite för dåligt i vinkeln här i vilket läge han valde att köra på, men han började köra redan på bortre långsamt. Nej, det tror jag inte. Fin insats faktiskt också av Food Money som går utvändigt, säkert i ordning ställt för det här loppet. Din hemmahäst här på Lindesberg håller jättestarkt mellan topphästar och det var plusvariant. Och Pastore Bob äntligen lite sparat i mål, det var nog skönt för hans del också. Men vinnaren Ovis, de har inte ropat ut någonting här. Matteus står där, lika Ovis han. Nu kommer resultatet. Charua Forland vinner. Nummer 4 Charua Forland, trots att han såg åker av, får han att vända tillbaka igen. 4 Charua Forland utropad som vinnare då för
nummer 3 Linsen. Det går till Mattias. Ja, du blev förvånad Hans Ove. Du trodde att du åkte dit. Ja, jag tyckte det. Han var ju långt ute. Vi hade hästar emellan, så att jag trodde. Och jag får skylla mig själv lite grann. Jag körde det helt enkelt lite för sakta. Ja, hur gick tankarna där då på vägen? Han är ju duktig och brukar svara undan, men nu gick det ju ruskigt fort här till slut. Och, men han var lika pigg efter mål runt svängen, han tog i rejält det. Så att, nej, jag körde för sakta, men ja, nu gick det ju vägen, så det var ju skönt. Vad säger du om hästen? Ja, vad ska man säga, han gör ju alltid sitt liksom. Och den här banan har många hästar problem med, och det märktes även på när han, när man kommer in i svängen här, så kom han ut och slog i fotsteget och det. Men han kanske bara travar som tur är, så att det är inga problem. Är det underlaget då som de kan ha lite problem med då, eller? Nej, jag tror inte det är underlaget i sig, utan det är att vinklingen in i, framförallt där, i första och sista sväng som det blir nu på 1600 meter, den är lite speciell, och många hästar har ju svårt, och många hästar felar ju där. Nu, vi pratade om det lite tidigare, du och jag, Hans Ove, här ikväll, men för de som inte var med då, hur var det att vinna sprintermästaren 2003 med Calvin Kapar som Stefan Hultman tränade? Ja, det var ju fantastiskt, och det var ju fantastiskt kul att jag fick chansen av Stefan och travkompaniet att få köra hästen där under fyraårssäsongen, och det när han var så fantastiskt bra. Jag vann ju flera lopp med honom, och det var underbart. Hur stort är sprintermästaren, tycker du? Ja, det är jättestort, och som sagt, alla lopp som är på banorna som är deras stora dag liksom, det är alltid kul att vinna de loppen. Har du någon feeling vem som står som slutsegare imorgon? Ja, det borde ju vara Örjan och Perfect Spirit. Perfect Spirit, ja. Du, stort grattis till det här, och stort grattis till dubbelsegern på V86. Ja, tack så mycket. Vi ska titta på Sandras bästa vän också. Målfotot i det här loppet. Du har ju satt två stycken ytterst tajta målfoton här, Sandra. Och det talade till Kjellman för lands fördel den här gången också. Och det var några småsäkra centimeter ändå däremellan dessa två.